1000 upphöjt till två tredjedelar. Och här vill jag försöka göra basen så lite som möjligt. Så därför så skriver jag om det här som 1000 och så upphöjt till en tredjedel gånger två. Och så skriver jag det här med parentes så jag kan skriva det här som 1000 upphöjt till en tredjedel inom parentes upphöjt till 2. Skulle jag ta och eh, ta bort parentesen så får jag ju 1,3 gånger 2 som är det där som är lika med det där. Och tusen upphöjt till en tredjedel, det är ett tal som multiplicerat med sig själv. Tre gånger ska bli tusen och det här då, det måste vara 10. Så nu skriver jag den här parentesen fast jag egentligen inte behöver skriva den. Men det är enklare att se. Så jag får 10 inom parentes upphöjt till 2 och det är detsamma som 10 upphöjt till 2 som är 100. Så svaret på den här uppgiften det är 100.